vinnarcirkeln så har vi visserligen ett besök av Linda Höjer som jobbar på SD. Inom vilket område på SD? Jag är avdelningschef för hästvälfärd, ansvarar för antidoping, djurskydd och smittskydd. Vad gör man på hästvälfärden? Ja, vi värnar för hästens bästa. Vi jobbar ju med djurskyddet såklart och antidoping. Vi vill ju ha en ren sport, att alla ska tävla på lika villkor. Och sen smittskyddet är ju såklart jätteviktigt också. Så att allting som berör djurskyddet kan man säga. Och varför är ni här på Åby idag? Ikväll är vi här för att vi testkör ett nytt körspö. Lopp 1 som avgjordes för en stund sen och sen i nästa lopp, lopp 3. Det är ett körspö som man har tagit fram i Kanada. En travtränare där som har tagit fram det. Och tanken är ju då att det ska vara ett spö som är skonsammare mot hästen och inte kan orsaka fysisk skada på hästen. Ser ut som ett vanligt körspö, men att det är en fjäder i själva spöta som gör att det bromsas upp lite och det blir inte samma kraft mot hästen. Är det här en av era större frågor ni har jobbat med under det senaste året? Just körspöts vara och icke vara i travsporten? Just när det gäller drivningsfrågan och körspöt så är det någonting som vi alltid jobbar med. För att det är ju fokus som sagt på hästvälfärden. Och när det gäller själva körspöts fråga vara eller icke vara så är ju det på tapeten också såklart. Norge har ju ett förbud mot körspö och diskussionerna till den nya djurskyddslagen. Där har man också diskuterat alltså förbjuda körspöt även i Sverige. Och där vill vi väl inte riktigt hamna för vi anser ju och ja, tränarna, kuskarna också. Vi anser att körspöt är en bra korrigeringsmedel och för säkerheten också. Så att, men vi kan aldrig släppa frågan om drivning och djurskyddet så att vi måste jobba aktivt. Och det här är ett sätt att visa att vi testar oss fram i varje fall. Ett nytt spö som ska vara skonsammare mot hästen. Är de här spöna som finns nu oskonsamma mot hästen? Får hästarna illa i svenska travlopp? Största delen gör inte det, men vi har ju ett par fall som har gått vidare och då blivit en anmälan då för att det har orsakat skada på hästen och det vill vi ju komma ifrån, det vill vi absolut inte se. Och som sagt, vi ser ju spöet som ett korrigeringsmedel och det ska inte vara till för att skada hästen på något sätt. Så det är få fall, men de fallen vi har, de är tillräckligt många. Utifrån det här testet, två lopp bra, hur går man vidare och arbetar med den här frågan från SDs håll? Vi kommer utvärdera, dels filmar vi de här loppen på nära håll idag så vi kommer gå igenom filmen och se. Det vi kunde se med blotta ögat så här var väl att det såg ingen skillnad ut från sidan. Och därefter kommer vi även ta in synpunkter och åsikter från kuskarna såklart. För det är de som sitter där och det är de som uppfattar hur körspöet känns och hur det påverkar hästen. De korta kommentarer vi fick nu efter lopp 1 var väl att det kändes lite ovant. Men vissa kuskar tyckte att det inte var någon skillnad. Men det är väl lite ovant för det blir ju en helt annan liksom, sving i spöet. Så att säga. Och det är ett helt vanligt spö som man nästan inte ser skillnad på med blotta ögat? Nej, du ser ingen skillnad på. Du ser den här fjädern om du tittar nära, men annars är det ingen skillnad. Så att, vi får utvärdera och se. Och känns det bra och ser bra ut ikväll så går vi väl vidare och testar på någon annan bana. Men vi får se. Är det någonting man som spelar ska tänka på i framtiden eller något sånt där? Jag vet inte så mycket ur spelsynpunkt sådär, men jag hoppas ju som sagt att vi inte hamnar i ett läge där vi tar bort spöet så att vi får fulare drivningar på det sättet, för det är väl det man kan tycka lite. Men nej, jag tror inte man behöver oroa sig som spelare.